Börja med att läsa igenom installationsanvisningen och gör en skiss för att få en klar bild över hur installationen ska göras. Placera termostaten ungefär 1,5 meter ovanför golvet på en plats där den är skyddad mot solljus och drag. Termostaten monteras normalt i en infälld väggdosa. Här ser du en montering av en rotdosa i en befintlig vägg. Mellan golvytan och väggdosan behöver vi dra ner 2 separata flexslangar eller VP-rör för strömanslutning och termostatgivare. Här borrar vi 2 hål nära undergolvet där rören eller slangarna mynnar ut. Röret för givarledningen ska dras cirka 1,5 meter ut i golvet. För befintliga betongväggar, spåra en kanal för slangarna eller rören och fäll in dessa i väggen. En montering av termostaten i en utanpåliggande väggdosa är ett annat möjligt alternativ. Dammsug golvet noggrant och se till att underlaget är helt fritt från smuts och damm. Observera att underlaget ska ha en bärande konstruktion enligt gällande byggregler. Vid behov tätas vinkeln mellan golv och vägg för att förhindra att avjämningsmassa tränger in i väggkonstruktionen. Planera även för fogar mellan separata värmekretsar och angränsande ouppvärmda områden. Anslut rören och inkommande strömförsörjning i termostatdosan. Börja med att lägga ut XPS-isolerskivor på underlaget med start i ena änden av rummet. Isolering i golvet ökar verkningsgraden och minskar energiförbrukningen. Fäst XPS-isolerskivan enligt leverantörens anvisningar. Vid den motsatta väggen justeras skivans längd. Fortsätt att lägga XPS-isolerskivorna tills hela golvytan är täckt. Vid behov av låg bygghöjd kan givarslangen försänkas i XPS-isolerskivan genom att skära bort en remsa 1,5 meter ut i golvet. Installera termostatens golvgivare i flexslangen.
Kom ihåg att täta änden på flexslangen. Limma fast givarslangen mot underlaget. Isolationsmät värmekabelmattan med minst 500 volt testspänning och fyll i testresultatet i det medföljande testprotokollet. Resultatet ska vara högre än 100 megaohm. Mät värmekabelmattans resistans och jämför det uppmätta värdet med det föreskrivna värdet i referenstabellen som återfinns i förläggningsinstruktionen. Installera nu kallkabeln upp till termostaten. Dra upp kallkabeln genom flexslangen upp till termostatdosan. Var noga med att skarven placeras ute i golvet. Förlägg värmekabelmattan med den självhäftande sidan nedåt mot underlaget. Se till att golvgivaren hamnar mellan två kabelslag. Rulla ut värmekabelmattan minst 50 mm från vägg. När mattan ska vända tillbaka mot förläggningsriktningen klipps nätmattan försiktigt itu utan att skada värmekabeln och vänds tillbaka. Var noga med att inte skada värmekabeln. Fortsätt förläggningen tills hela värmekabelmattan är utrullad. Vid behov kan värmekabeln lossas från nätet och förläggas löst, men får inte förläggas tätare än redan förinstallerad på nätet. Isolationsmät värmekabelmattan med minst 500 volt testspänning och fyll i testresultatet i det medföljande testprotokollet. Resultatet ska vara högre än 100 megaohm. Mät värmekabelmattans resistans och jämför det uppmätta värdet med det föreskrivna värdet i referenstabellen som återfinns i förläggningsinstruktionen.